Sådär, då ska vi titta på den här uppgiften. Jag tar och multiplicerar in X till den här parentesen. Jag skriver lika med här. Det spelar ingen roll om X står för eller efter parentesen. Det är ju ett multiplikationstecken. Så X gånger X är X i kvadrat. Och minus 1 gånger X är minus X. Och så sen är det plus och där är alla termer här. Multipliceras med alla termer där så x i kvadrat gånger x det blir x upphöjt till 3 och sen blir det x upphöjt till 2 minus 2x gånger x det är 2x i kvadrat sen minus 2x och så sen det där blir då minus 4x minus 4 så och nu ska vi se om vi kan fixa till det här lite grann. Jag har x upphöjt till 3 här. x upphöjt till 3. Och så sen har jag ett x kvadrat här. Vi kan stryka här för det är ganska många termer. Sen har jag x upphöjt till 2 där och x upphöjt till 2 där. Så det här är två stycken x upphöjt till 2. Sen ska jag ta bort två stycken x upphöjt till 2. Så då blir det 0 då. Ingenting av dem. Och så sen ska vi se hur många x har vi. Vi har minus x, minus 2x och minus 4x. Minus x, minus 2x, det är minus 3x. Minus 4x, det blir minus 7x. Och så sen har vi också minus 4. Så där, där har vi svaret till den där uppgiften.